Varför uppmanar jag alla män där ute att träna, och i synnerhet unga män? Jo, det är inte för att du ska kunna ragga på brudar för att imponera på dina polare, familjemedlemmar, släktingar eller vem det nu må vara. Du ska faktiskt träna för dig själv och din egen hälsa och självförbättring först och främst. För din kropp är ditt tempel. Och matar du ditt tempel med en massa skräp så kommer ditt tempel att bli en ruinhög till sist. Det du istället vill göra är att mata dig själv med rätt saker, med rätt föda och träna regelbundet så att ditt tempel står stadigt. Jag lovar, jag har levt i snart 40 år och det finns ingenting som får dig att känna dig så pass nöjd och stolt över dig själv som att ha en vältränad kropp. Du kommer ha glädje och användning för det hela livet. Så börja bygga grunden nu medan tid ännu finns. Det är mitt budskap.